tittar på Vakna med Energy. Hej, jag heter Niklas Lutman. Jag vill visa hur Vakna med Energy på en minut kan radera ut tusentals timmar utav hårt entreprenöriellt arbete på väldigt diskutabla grunder. Lyssna först en minut på vad programmets expert har att säga. Hörru, du har med dig massa godis idag. Ja. Träningsgodis. Som ja. Du vill höja ett varningens finger för. Exakt. Ja, eller vi får se vad ni tycker. Ja, kör. Vi har ju tjuvstartat lite. Okej. Okay. Jag håller den där. Proteinbars. Ja. Och vad tänker ni på när vi pratar proteinbars? Bra nyttigt mellanmål. Gött, ja. Tänker jag. Ja. Man är lite sugen på något, man tar någon sån. Eller så tar man det direkt efter träning. Det brukar jag göra, direkt efter träning. Ja. Mm. Okej. Okay. Jag har några punkter här som man ska vara extra uppmärksam på. Den första, titta på det faktiska proteinhållet. Ja. Proteinhalten alltså. Inte procentsatsen. Nej, för att ibland så står det liksom så här 18 gram protein till exempel. Men så tittar man på baksidan och då är det per 100 gram. Och själva baren är kanske på 40. Ja, så det är ju lite lurande. Då var det inte så mycket. Ja, det är inte så mycket då. Nej. Sockerdelen. Vissa här, som till exempel den här. Den sägs att den har stevia. Sen så läser vi på innehållet och har en socker i chokladavdraget. Ja, du ser. Så då är det både socker och stevia. Precis, men det säger de inte. Nej. Det säger de inte. Nej. Hade inte jag heller sagt. Nej, jag hade också legat lågt. Sen ska man självfallet kolla på ingredienslistan, se hur lång är den. Och där har vi ett väldigt bra exempel som jag visade er lite grann. Uh-huh. Den här känner ni igen alla grejer på, eller hur? Dadlar, cashewnötter, mandlar. Hallon, lite rå. Ja, men precis, gojabär. Det är ju vanliga grejer. Inga konstigheter. Nej. Och det är ju den här. Ja. En råfoodbar. Just det. Råfoodbar. Yes. Mot den här, Martin. Ja. Oj. Läs. Ja, oligifuktus. Vassle. Stanna upp nu en sekund. Oligofruktos som man skrattar åt här. Det är faktiskt en fiber. Och vi kan väl vara överens om att fiber är nyttigt. Även om man inte vet vad oligofruktos är. Ingredienslistan ska jag återkomma igen till lite senare. Men vi börjar med socker. Den här energibaren har 2 gram socker. Det är det lägsta sockerinnehåll jag har sett någonstans i världen i en energibar. Möjligen så kanske det går teoretiskt att komma lägre om man använder aspartam, sukralos eller polyoler. Och jag uppmanar alla att googla och lära sig själv om de här sötningsmedlen och vilka effekter de har. Då kanske man uppskattar att vi bara har använt stevia och det naturliga socker som finns i ingredienserna. Och lite jämförelse här. De här 2 gram socker, det vill jag jämföra mot en traditionell viktminskningsbar som man kan köpa i en affär. Den har ofta 16-17 gram socker. Proteinbarsen som Fia nämner, de som har mycket protein, de har ofta 20 gram socker. Det är 10 gånger mer än vad vi har. Vi har dessutom extremt lågt kolhydratinnehåll, lägst i världen i någon bar. Jag uppmanar alla att kolla, se om det finns någon som har lägre. Mot bakgrund av det, då tycker jag faktiskt nästa klipp känns väldigt, väldigt sorgligt för mig att titta på. Den här representerar de flesta proteinbarsen som finns på de flesta gymmen. Som är så här, protein, deluxe, brownish, da-da-da, med massa coola smaker och sådär. Så varför skulle jag lägga ner tusentals timmar på att ta fram den här produkten om den var likadan som alla andra bars som redan finns? Det känns väl onödigt. Jag vill då återkomma lite grann till protein som Fia pratade om. Om det bara var protein som gällde, då skulle jag kunna göra som många andra. Jag skulle kunna köpa slakteriavfall i form av gelatin. Och jag skulle kunna köpa genmodifierad soja. Jag skulle kunna dubbla min proteinhalt. Men skulle det vara bättre för dig som konsument? Det är högst tveksamt. Mot den bakgrunden så vill jag visa ytterligare ett klipp som gjorde mig riktigt, riktigt ledsen. Vi kör en onyttiga. Jag kan ta en onyttiga. Det är inga konstigheter. Men ni måste jämföra också. Ja, absolut. Men det där är ju typ Snickers, eller? Det är lite Snickers. Inte lika sött, men typ Snickers. Ja. När Fia kom till den här punkten, då hade jag faktiskt gråten i halsen. Jag såg att det var 3600 tittare redan på klippet. Och däribland säkert många av dem som har köpt den här baren, butikschefer, inköpare och alla mina investerare bakom det här projektet har sett det här klippet. Jag skulle istället vilja råda er att titta på det här. Nutrinik.com, What's in our bars?
Det är en flik där. www.nutri-nit.com. Där har jag förklarat alla val som gjordes när vi utvecklade den här baren i detalj. Och varför man till exempel har valt 3 stycken prebiotiska fibrer. Trots att det gör ingredienslistan längre. Det var helt enkelt för att vi jobbade i flera månader med att hitta en mix som gav bäst egenskaper för matsmältningen. Trots att ingredienslistan blir längre. Ingredienslistan blir också längre om man skriver ut non-hydrogenated ecological palm oil istället för palm oil. Det gör också bara ingredienserna mycket dyrare. För hade vi tagit vanlig palmolja som man får om man skövlar regnskogar, ja, då hade vi ju fått den billigt. Men vi valde alltså ekologiskt bra ingredienser. Jag kan gå igenom hela listan. Jag kan gå igenom varenda feature i den här borgen. Den är vetefri till exempel. Det är jättebra. Läs på internet. Jag uppmanar alla förut att läsa på internet. Googla till exempel på Gary Taubes Good Calories, Bad Calories. Det är en fantastisk bok som alla borde läsa. Nu kan inte jag prata hela dagen. Men mejla, gör någonting på Facebook. Jag finns där, jag har mitt namn där. Jag duckar inte. Jag kan besvara frågor. This is it.